Radio Pleppo känner alla till som lyssnar på Radio Extrem. Ted Forsström och Kai Korkeaho är två unga killar som bor och jobbar ihop och gör Radio Pleppo. Ted och Kai får vi träffa i reportaget. Och 2009 åker vi livet runt på en dag tillsammans med rallyföraren Markus Grönholm. Ted Forsström ja Kai Korkeaho ovat kaksi nuorta herraa, jotka asuvat ja työskentelevät yhdessä. Radio Pleppo-ohjelma, joka kuullaan Radio Extremissä, on tehnyt pojista suunnattoman suosittuja nuorten keskuudessa. Vad skulle vara utan humor? Ska man klara av och bara liksom slå på TV om det enda som kommer är nyheter om att Bush har blivit omvald och jätteämmäki är på väg tillbaka? De säger ju att det här är det äldsta yrket, att det skulle vara liksom prostitution. Men att jag tror nog att säkert det andra äldsta yrket är nog säkert som att vara typ en joker. Där kommer vi in i bilden. Jag har en sån här mätare så vi kan faktiskt kolla om det är mera humor än vanligt här i huset. Vi ska gå omkring här och se lite. Det verkar faktiskt vara mera humor än vanligt här. Och här är det, oj, här får jag nog enorma värden faktiskt här. Det verkar vara koncentrerat här runt radion. Ja men hör du, vet du vad, Radio Pleppo börjar ju nu, det måste ju vara det. Tänk, men vad roligt att jag inte ändå är nog. Ja, ja, det är nog sådär. Men hör du, min man är i kös. Ska vi gå in och ha lite sex? Ja, hör du, det gör vi. Och välkomna till Radio Pleppo med Ted och Kai. Vad sa du? Alltså Radio Pleppo. Vi har ihop några provsketcher och så skickade vi in dem och så blev det Radio Pleppo rätt snabbt faktiskt. Inte så mycket liksom strul. Disciplin är ju A och O om man ska kunna bo tillsammans. Jag studerar engelska, men för varje termin som går så blir jag som mer och mer som svensk. Osäker på livet i allmänhet, studier i allmänhet och ja. Jag studerar svenska och litteraturvetenskap så att jag håller på att bli till språkvetare, men att i det här skedet nu ska jag nog säga att jag är tredjeårsstuderande. Man måste ha en utbildning. Man vill ha en utbildning, visst. Men om man som jag inte vet vad man vill ha som utbildning så är det svårt. Det här är det enda vi har. Sammanlagt 30 euro. Men då inte ens 30 euro tror jag det är faktiskt. Så tar man på My Music, tar man på My Pictures. Och media. Alltså nu är det klart då att nu är det bara att 200 euro lagt i handen. Så kära Kulturfonden, om du ser det här så är vi tacksamma för bidrag till nya mikrofoner. Vem kommer i vår ruta här? Jo visst, det Mumintrollet är. Med sammetsnos och liten svans. Det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Mumin. Mumin mamma, inte har du någon fyrk? Jag är shitpunk. Hemma pizzeria, osynliga barnet. Hej, jag skulle beställa 20 000 pizzor. Och vart vill ni vi ska leverera? Till Reven! På lördag får du din godispåse som vanligt. Drick lite hallonsaft istället. Helvete! Oj, oj, vad det ska majstua med röki. Men... vad är nu det här? Mitt älskade lilla troll, hur har du fått 4 i uppförande? Det är inte som ni tror. Hej, det här är rektor som pratar. Wow, jag skulle bara säga att jag har liten pippeli. Den är sika liten. Vad är nu det här? Bort från mikrofonen! Helvete! Du i rutan ser en riktig Mumin. En riktig Mumin.
visst, det var en chock då att få så här liksom officiella vackra brev med vattenstämpel och tillkännedom och allting. Ja. Även om min huvudman inser att era animationer förmodligen är avsedda som parodiska. Nej, men vad bra att han lukar. Och Moomin Characters har en viss förstånd för studenthumor, inom parentes, anser min huvudman att berättelsernas innehåll tyvärr ger anledning till att betrakta era animationer som otillåtet intrång. Allting började med att jag hade en bild av Moomin, en tecknad bild av Moomin, och så ritade jag en liten pitt på den. Nå ja, vi kanske inte går in på det här. Men hur som helst. Men att så jag börjar med här, och ursprungsgrejen var ju här att Muminfamiljen är ju som den perfekta idylliska familjen. Den framställs som alltså en ideal för familj där allting är perfekt. Mm. Barnen lyder och är duktiga. Mm. Mamman står snällt i köket och kokar mat medan pappan inte egentligen gör någonting. Nej. Alltså det är som en... Och så är det ju fruktansvärt finlandssvensk. I egenskap av österbottning så tror jag faktiskt att för många som unga barn så kan det vara första gången ni kommer i kontakt med som finlandssvenskt uttal. Ja, mer standardiserat finlandssvenskt uttal. Men. Mm. Jag vill framhålla att precis som de pratar i vårt Mumin så pratar de i verkligheten. Och det har jag också bevis för att vi har i skolan studerat ungdomsspråk, vi har det här lyssnat på transkriberade samtal, och en överraskande stor del av alla de repliker som finns i Mumin visar allt hämtade direkt från äkta samtal som ungdomar i Helsingfors har fört. Mm. Jag skrev ihop en listo med 300 låtar som jag skulle spela i Radio Bleppo. Men för att vi inte får. Får inte. Det här var då John, och så är det Paul, Ringo, sen var det väl John. Det var bara en John. Ja, det var bara en John. Viktigast för en karaktär är att man har som en believable röst. Som just som Klaus Werner börjar från rösten, för att Kai har en så bra Klaus Werner-röst. Att det är väldigt sällan man tänker att jo, nu ska vi ha en sån där person, hur låter den? Utan att nästan börja alltid med rösten. Men då andra sidan så, om man hör på till exempel den allra första sketchen vi spelade in med Klaus Werner och hur Klaus Werner låter idag, så är det två egentligen väldigt olika röster. Att han har utvecklats över tiden. Ja, han också. Och sen hade vi också jättedåliga mikrofoner. Nej, vi hade dåliga mikrofoner. Men Frida och Frida har också, och det här uppdagades på communityn för så länge sedan. Ja, det var någon som skrev att jo, Frida och Frida låter ju helt annorlunda än vad de gjorde till först. Ska vi ta Frida och Frida då? Ja, samt upp! Vad dök Frida? Frida, jag tror nästan jag har dockat för mycket Janu. Jago. Nej men, Jago. Eller mig som frågar som, Jago, fred på jorden. Som, vad händer? Fred på jorden. Vad händer i min kropp? Att man dök. Frida, jag tror jag nästan har dockat för mycket Janu. Jago, fred på jorden. Frida, ska du som inte komma in i tältet? Okej. Frida, ska du som inte komma in i tältet? Okej. Fast jag har bara en sovsäck. Men är det... Nej, vänta nu. Nu blir det ju det fel, för jag... Ja, men okej. Okay. Hon är tältet nog som har bara en sovsäck. Nej, för att jag... Ursprungsidén till Frida och Frida kommer från äkta personer. Som vi sen... som utvecklade till egna Frida Frida. Okej. Fast jag har bara en sovsäck. Fred på jorden, jag gör inte nå. Jag önskar jag skulle veta hur jag skulle kunna dra det. Stopp bara lite, men du och Vårdberget och Hala, det är allt jag har. Frida! Brokeback Vårdberget. Kärleken är en naturkraft. Ja. Om du bara spelar först.
sketcher man gör med en person, så desto mer så förstår man hur skulle den här personen bete sig. Och så vet man, ja men klart, han skulle göra sådär. Mm. Så tar vi, ja. Men alltså hur mycket ska vi... Nej, va? Hur mycket behöver vi av det här då? Alltså som... Jag ska spela in det här delen nu, om du på ett annat spår så jag får ta det. Ibland är det svårt nog att när man jobbar att man som... Att man umgås för mycket. Att man blir liksom helt att jag hatar Kai. Mm. Oftast så älskar jag nog Ted. Men att det här... Nu har vi bott tillsammans. Nu har vi känt varandra i 10 år. Vi har bott tillsammans 3,5 år snart. Mm. Bott tillsammans 3,5 år. Vi har jobbat tillsammans 1,5 år. Vi är bara tillsammans. Det är klart man får fel i huvud. Ted är jättebra, men när man... Får för mycket Ted så då blir det som när man får för mycket omega 3. När får man för mycket Ted? Mat. Och jag ska bara och köpa det som fattas. Därför tar jag på mig min gå och handla lippis. Mm. Jag har ingen gå och handla lippis med att jag har nog tänkt skaffa en. Tack. Vi har faktiskt diskuterat det här ganska mycket. Om det här är som liksom ett fel hos mig, liksom någon form av hjärnskada eller någonting. Eller är det helt enkelt det? Att jag liksom inte fordrar lika mycket social liksom uppmärksamhet. Nu kom Kai hem. Jag kan inte gå och filma honom nu. Jag blev alltså igenkänd i affär. Va? En väl flicko. Ja. Som satt och skådde på mig. Alltså, vilken av det? Okej. Alltså, hon sa bara hej. Ja, bara hej. Vid vital del av riskokande att man har lock på, det ska vara tätt. När man kokar spaghetti ska man inte ha lock på. Nej, men på riktigt alltså, det är så, det blir inte bra annars. Ja, jag vet. Ted, nu ska jag illustrera. Det här är nu då ett bröd som till exempel Ted kan ha köpt. Men det är färskt och nybakt i morse, jättegott. Men då Ted köper bröd så då kör han en skiva. Sen så lämnar han det så här på bordet över natten. Och på morgonen är det ju förstört, det har torkat ut. Han förstår inte att man måste sätta det tillbaka in i påsen för att det ska hållas färskt och gott. Det är som en sån här riktigt enkel grej bara som han inte helt enkelt fattar. Det var där en inskobar. Den här diskan. Det här är alltså angry food. Är det här att vi gör mat men att vi är arga när vi gör det. Det skulle kunna vara en sån här ny gimmick där, som cocktail. Senapssoldater så tillverkar man av vanligt finskt knäckebröd. Man kan räkna med att varje gäst äter 4 senapssoldater. Man sätter alltså brödet med den skrovliga sidan neråt. Sen ritar man på frihand ur senapsburken på knäckebrödet små senapssoldater. Herr Hjelmen. Varför har du sedan lagt... Men på riktigt, har du fel i huvud? Kolla nu, på minsta platto la du det här. Det är ju inte klokt det. Hemska saker. Man ska måste förstå hur otroligt, otroligt, otroligt viktigt det är att man i egenskap av finlandssvensk faktiskt lyssnar på finlandssvensk radio. Man tittar på finlandssvensk tv. Men då är det klart att det är också upp till de som arbetar på radio och tv att göra någonting så bra så att man faktiskt har någonting att lyssna och se på. Strömsö är ett bra program. Det tycker jag. Jag tycker också det är jättebra. Det är naturligtvis krukväxterna jag talar om. Vi är många som ägnar mycket tid åt dessa våra hushållsoaser. Vi planterar och vattnar och gödslar och ansar bland bladen. Och det är inte konstigt att de till sist känns lika viktiga för oss som våra egna barn.